Vad är Hattis? Alice! Fergie! Här uppe! Hattis! Hur kom du dit? Jag vet inte. Ena stunden var jag där och sen var jag här. Åh, och nu är jag inte någonstans! Ah, morötter! Det är okej, Fergie. Det är bara jag. Det mesta av mig i alla fall. Undligare och undligare. Bäst vi hittar filurkatten. Åh! Kan ni sluta göra så där, snälla? Vill du något, Alice? Jag började undra vad som hände med min frukost. Jag är ledsen, Filur, men jag är rädd att vi har ett ännu större problem. Jag tog liksom några stora nävar med müsli. Och nu... Är du här, där och överallt? Ja! Jag försvinner hela tiden. Såklart! Så blir det ju när man äter mycket gallimagers müsli. Om du tar en liten munsbit så är det blott en god bit. Men om det blir ett större intag är du ena stunden här och nästa stund du borta är. Sen kommer du tillbaka som jag. Så mumsigt och så smaskigt, men du måste passa dig. För mycket av det goda straffar sig. Om du vill ta dig ut ur en bur, försvinna som en kattfilur, så varsågod och ät dig mätt. Men vill du kunna stanna kvar med alla kroppsdelar du har, så ta det lugnt med denna rätt. Så mumsigt och så smaskigt, men du måste passa dig. För mycket av det goda straffar sig. Jag kunde kanske gett mer varning innan det blev sånt ståhej. Och ej för ljugen, var bara sugen. Har frågat mig. Så mumsigt och så smaskigt, men du måste passa dig. För mycket av det goda straffar sig. Prenumerera för att se fler videor och stanna kvar hos Disney Junior för att se alla dina favoritserier.